Så, då ska vi fixa ett däck här som har en väldigt uttorkad och tråkig däcksida. Vad vi kommer att använda är Chemical Guys Invisible SuperCleaner och en nifty brush. Vi börjar med att applicera medlet på däcket. Och så gnuggar vi. Man ser att skummet som kommer här blir väldigt, väldigt brunt av allt smuts som finns i däcket. Alla oxider i gummit. Så där ska vi hämta en mikrofiberduk och torka av. Och där har vi då slutresultatet med Nonsense SuperCleaner.